God morgon. Det är en ny dag. Har regnat i natt, men solen börjar skina nu. Så rullar mot banan och så kör vi dag 2 på spa. Fina på macken om vatten. Började jag fastan blev dåliga som fan i magen i natt. Jag springer på dasset, turas om. Is the number of yesterday still on the car? Yes. Jag har fått passen. Det var samma pass som igår, så vi fick inga nya, men vi anmält oss. Och det är open pit idag, och det innebär att det inte är några körgrupper, utan du kan köra ut och in precis som du känner för, ända fram till klockan 6. Det är som ett spår runt hela banan som är torrt, hyfsat. Kommer utanför det, då är det pisshalt. Jag ska ut igen. Hur mycket hästar har den och GT3? 510. 5? 510. Vi kan hitta någonting att käka här, typ en macka eller någonting. Nu ser vi hur hungrig. Hur söt är det? Jävligt brun också. Och så vitt. Det är lite macka med kyckling. Alltså ska ha panini. Thank you.
ut och kört. Hittills blev det regna direkt när jag kom ut. Så det blev ett par blöta varv. Skitkul. Med en kopp kaffe och så planerar vi att vi ska rulla mot ringen redan nu. 4 timmar kvar av dagen här. Killen jag hälsar på är Mark McCann, känd youtuber. Nu lämnar vi spa på mot Nürburgring. Här regnar det såklart. På vägen hit så lös på att skrota hela bilen kan jag säga. Men den var röd och släppte. Det kom på så nyasfalterat. God morgon. Tredje dagen. Och det är regn. Regn och dimma. Vi rullar mot banan. Sådär, nu har vi fått lapparna. Lätt att montera dem. De kommer trilla av direkt. Ja. Hej Erik, hur känns det? Det är pissat och blött, men... Man får göra det bästa av det. Då får vi ut köra nöta blöta varv. Lära sig banan och bilen i blött. Eller kör vi ut då? Känner på detta. Som tänker samma. Skit. Då
Det ska regna senast klockan 4. Hallå där! Nu tänkte jag att jag skulle åka lite snabba varv också. Och då hoppar vi in här med Tony. Som är riktigt grym på att köra. Kör Time Attack, vunnit. Ja, nu kan jag berätta själv. Men jag vann i år Challenge-klassen som körs i R-däck. Men jag tävlar ju med Continental Scatec, så att den lyckades vinna i år. Och förra året så vann jag klubbklassen, den under, som också är en R-däcksklass. Men som sagt, jag kör ju mina Scatec, mina Continental Sportkontakt 7. Så att... Grymt, och de åker du på idag? Jajamensan, perfekta i regn. Vad är det för bil? Det är en BMW M140 som har en snäll steg 2 mjukvara i, så 440 hästar eller någonting, full inredning, med mig i så 1700 kilo ungefär, så att det är en tung klump, men den gör sitt jobb. Och med mig i så 1800. Nu kör vi. Den här bilen, det här är egentligen en vinterbil, vinterbilen som det var planerat. Sen så... För du kör ju finhästhållet med den också. Ja, spikdäck och allting, så det är en väldigt bra allt i allobil. Det enda gången han byter däck, det är till spikdäck på isen. Annars är det vanliga gatdäck i R-däcksklassen. Det är helt galet. Yes. Helvete vad du kör. Jag försöker. Efter de här varven som vi har kört så har vi ändå lyckats hitta ett bra spår. Så att nu... Ja, hyfsat nöjd. Jävla grepp där är. Ja, de här däcken. Continental Sportkontakt 7. Duktig på att köra. Grymt.
grönt. En chokladask. Jag tackar våra trogna Marshalls. Här är två eldsjälar som alltid är här och har varit här liksom säkert i 30 år. Det är ett par och de ska pensioneras nu detta året. Eftersom att detta förmodligen är sista trackdayn här så ska vi nu gå igenom en present. För de är alltid så glada. Det förtjänar de efter alla dessa år. Stå här i regnet, dag ut, dag in. Gott att se en. Och vi vill er alltid för alla dessa jahren danke. Danke. Und wünschen ihr Glückwunsch in das neues Leben ohne die Strecke. Oh, wir schauen mal, was wird ohne die Strecke. Ja. Wir werden es anfangs schon vermissen, weil wir schon hier sind. Ja. Aber das ist so. Dankeschön. Das ist. Wir danken auch ganz herzlich. Ja. Dankeschön. Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Auch ganz vielen Dank. Vill vi på karmakontot? Ja, det. Ja, det kan man behöva. Framförallt när man kör blött här. Det är en halvtimme kvar av dagen. Men det är blött så jag skiter i den här. Man ska aldrig köra sista varvet ju. Så nu kör vi ner till den här och ställer bilen. Den lila. Så lastar vi GT4 på trailern. Och sen dricker vi öl. Jag gillar det sista du sa. Ciao, ciao! Auf Wiedersehen! Det är en jävla trevlig stämning mellan alla människor. Alla är här för en anledning. Vi får köra fort på denna bana. Coolt. Ser det nästa gång. Blir det kanske någon mer körning i år? Annars, det går det. Eller? Nu är vi redo att åka hem. Men det gör vi inte förrän imorgon bitti. Här är bilen lastad. Och ser ni, störigt. Det blir himmel. Givetvis. Ja, barnkörningen är över. Det blir väldigt bra. Jättegärna med hem ju. Och ja, sen blir det några roliga uppdateringar i vinter på den, vad som händer. Denna resan slutar här, och den här racing-säsongen också. Det var allt för i år. Så vi har upp bilen, snart vid båten, och regnat hela jävla vägen. Men tack så mycket för att ni kollade på denna resan. Jag tror att ni tycker det var intressant. Det var mycket regn ju, tyvärr. Men ja, vi körde så mycket vi kunde. Det har varit roligt. Vi kör bra. Ha det så gott. Ja. Ciao. Thanks.